Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt. Invigde Karlstad kommun Racket Center i Våxnäs efter en renovering och ombyggnad av gamla blåhallen. Racket Center har det mesta inom racketsport och man kan till och med få sina racketar strängade här. Glimt Sport besökte Racket Center och fick en pratstund med Camilla Johansson som är ansvarig för verksamheten. Vi har en anläggning med squash, badminton, tennis och pingis. Och en liten kafeteria och en shop där man kan handla lite produkter. Just nu står vi i tennishallen där vi har full verksamhet med kunder och förening. Det är racketar som gäller här inne, ja, hela tiden. Ja, här är det mycket racket. Tennisen då, jag tänker på, vi har haft storhetstider i svensk tennis. Hur är intresset? För tennis är det jättestort här i Karlstad. Det finns önskemål om fler banor, men det just nu vet inte jag riktigt så. Kör ni ute på sommaren och så inne på vintern? Här har du ju tre jättefina banor. Ja, här har vi tre nya banor med nytt golv i sommar och sen ute har vi ju fyra utebanor. Badminton här också, det är ju, där har ni många banor. Och hur är det med popularitet på badminton? Badminton är jättepopulärt på kvällstid och helger. Det är en sport som gemene man tycker om att spela. Det är lätt att ta med familjen, det är lätt att få tider och vi har många banor, så att det är en bra sport för familjen. Bra familjesport. Ja, utmanar en kompis kanske också? Ja, kompissport också. Vi har många kompisgäng här och, som kör både singel och dubbel och rund badmintons. Mm. Och sen har ni ju squash också, men squashen, hur ser det ut där? Ja, vi har några trogna kunder som tycker det är fantastiskt roligt att spela, så att det finns spelare varje dag som kommer och spelar många timmar. Men grejen här är ju att man kan röra sig och på samma gång leka med en boll. Ja, absolut. Och sen urvalet och möjligheten att testa olika sporter som... Ja, men finns det inte tid på tennisen? Nej, men då kan vi erbjuda badminton eller squash eller pingis. Det finns ju något som heter racketlån också, ja. Så man kan tävla mot varandra och kanske mötas i flera sporter där. Ja, under min tid här så har väl inte det varit så vanligt, men att det är ju, vill man spela det så ser vi till att fixa så att det är möjligt. Men någon kan ju vara bra på tennis och den andra på bordtennis och kanske någon på badminton. Ja, ja, ja. Så att det körs om det finns önskemål så. Jag tänker inför vintern här då? Jag vet inte riktigt vad jag önskar för vinter, men jag önskar en vinter som många vill gå in hit och spela våra racketsporter. Sen får vi väl se hur det blir i och med corona och covid-19, om det påverkar att folk kanske inte åker på vintersemester på samma sätt. Då finns vi kanske som ett alternativ, åka hit och idrotta här istället för att åka skidor. Så vi får se. Bra sätt att röra på sig här. Jajamensan. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt.